leave. De är skadade som fan. Ja, 1500 plus. Du sist. Alltså, hur länge ska du vara inkommad? Ja, tills du dör. Ja, jag får en suicide på en frag som jag kastar ut över väggen. Och det, alltså till och med ikonen är borta, den har kastats förbi. Och ändå så är den kvar på mig. Fan, han kommer vara så jävla med den här killen. Han har klagat på shotgun så 5 gånger. Kille som kollar bakom. Det är alltid en jävla fitt kille som ska kolla bakom. Man kollar inte ens på bomben, det är ju det. Det är det jag stör mig på så jävla mycket. Ja, och sen så... Ja. Jag blir skjuten igenom. Jag var så överlägset bäst. Poäng och allting med dem. Bara fucking no skill. Not that way, come on, we need you over here. Säkert. Han bara, ja, jo, men troligt, kille. Ja, alltså min granat hamnar ju inte ens där jag siktar. Det är ju så jävla pålitligt det här spelet när det är 64 man. Som ligger och campar i hela. Jag har dem här. Nice. Ja, de disarmar. Fan, jag fick en 1000 points för att se en. Hej då. Akta är de spår. Ja, det är därför jag stiger i väg istället. Formar igen. Så jag skulle kunna lägga upp hela jävla lock. Alltså, vi kommer ju in varje gång du och jag. Ja. Vi räddar det här jävla laget. Här. Så om det är lågt ska jag fan börja spela in. Det kan vi inte om att bli. Jävla incendiary, nej, så jag tror aldrig jag har fått en kill i en kast där. Jag har bara fått kills nu. Ja. Ah, dö killen för fan. Helvete vad jag chokade sönder. De är på väg. Okay.
sista... Alltså han, jag kommer att bli hacker shaitad av han i år. Det är nästan garanterat det alltså. Nice C4. Det var ännu fler i trappan tror jag. Den du. Jag har ingen aning hur många jag fick, men det är ett montageklipp. Ja, men sen tog jag lite med MG4. Var det bara med C4 eller? Jag fick in alla tre C4. Ja, jag fick en. Jag kommer efter dig. Lämna ett medkit på vägen bak. Och det är någon där. Måste jävla nice. Lite liv! Hello, boy. Aj, kaj! Åh, fuck. Jag tror faktiskt att jag kommer lägga upp hela den här som det tycker jag definitivt du ska göra. Du har ju rapat sönder med din... Jag har en Shinando. Balcony. Åh, fuck. Han tålde 3 shotguns då bara för mig. Fucking hell. Är det vilka? Det är vi tre som har dödat. Vi har typ 60 kills. Sen Claymore, det är alltid Claymores inne på de där jävla bomberna. Har jag rensat nästan balkonen själv? Nice! Jag fick 8 pers med 870 tror jag. Jag bara sprang in på snö. Han är så jävla mad den där killen. Nice. Oh, fuck. Ska vi se var vi ska ta vår lilla shadow ifrån.